femte föreläsningen. Ja, den heter föreläsning 5 om inte annat i alla fall. Och, sista. Oj, nu börjar alla lyssna. Sista föreläsningen innan examination 1 också dessutom. Vi har ju såklart nästa vecka också, men då ska vi göra någonting annat än att föreläsa. Då blir det någonting som heter peer instruction, men det får jag återkomma till lite. Men det är ingen som har undgått att det har varit liksom aktivitetskontroll, tror jag. Mm, nej, man är inte avregistrerad bara för att det står så här. Alla har samma meddelande, för jag kan inte styra det. Men vad är det nu? Drygt 140 som har bestämt er för att ni verkligen vill läsa kursen. Även om det finns de som kanske har haft svårt då, av någon anledning att fullfölja det, aktivitetskontrollen här. Men är det som så att man är avregistrerad och man vill vara registrerad på kursen, så är det bara att höra av sig till mig. Så ordnar jag det. Just nu ligger det väl 2 på kö in, men jag tar och skickar in dem först efter den här föreläsningen. Alla andra som anmält det tidigare ska vara registrerade på kursen nu i alla fall. Det är väl ungefär det här som jag kommer att prata om lite idag. Inte aktivitetskontrollen, utan det som jag nämnde först här, det här med examinationsuppgiften och peer instruction. Men vi kan väl ta och titta då på schemat egentligen för kommande vecka. Nu ska se, är det rätt där? Det är ju veckans historia det här, tisdag, som en vanlig vecka. Så som det ser ut med de schemalagda aktiviteterna som vi har, 2 stycken handledningspass och så en föreläsning. Och nästa vecka så ser det lite annorlunda ut, minst sagt. Massa grönt där i slutet på veckan, och det betyder att det där är dags för examinationer då, nästa vecka då. Så en torsdag den 3 och 4 oktober så är det muntlig examination. Om vi då tittar på tisdagen här då, så har vi varit tvungna att flytta om lite schema för att det ska funka. Så handledningen ligger båda 2 på vilken... starta om den där en linje. Jag får inte in, eller jag får in en tiondel av din skärm. Torsdag och fredag är det examination, och hur går det där till då egentligen? Ja, det finns ju en liten videosnutt som vi har, som ligger ute i anslutning till examinationsuppgifterna, som förklarar lite hur det här går till. Men någon gång under de här 2 dagarna ska ni ta välja en tid då. Under förutsättning såklart att ni är färdiga med examinationsuppgifterna och har gjort en release av den. Men det som händer på tisdag nästa vecka då, det är ju inte en föreläsning vid den här tiden, utan det är någonting som heter peer instruction, och det är frågesport mer eller mindre. Så tillvida att jag kommer att ställa lite frågor här, och ni kommer att sitta med någon form av enhet som ni kan svara på. Bara den här enheten har tillgång till någon webbläsare, så kommer ni få upp massa olika svarsalternativ. Och är det som så att 80% ungefär sådär svarar rätt på den här frågan av er som svarar på frågorna, ja, då är det ingen mening med att diskutera den frågan, för då kan ju den, va? Så då går vi vidare till nästa. Och är det som så då att nästa fråga säger vi då att det är lite några av er som inte kan det där, eller merparten kan det, kanske bara 40% som svarar rätt på den eller någonting sånt där. Då är det dags för diskussion. Och då kommer ni på campus att sitta i grupper då, 5, 6, 7 stycken kanske, och diskutera er fram till vilket som är det korrekta svaret. Och ni på distans gör samma sak, på att då kommer ni använda en programvara som heter Discord. Men det där kommer vi säkert att vlogga lite om på fredag, Johan och jag, skulle jag tro. Så jag säger inte mycket mer om det än så. Men det är det som händer nästa vecka då. Och deadline för att tala om att man vill examineras, det är på torsdag nästa vecka då, 7.30. Då måste man vara färdig med examinationsuppgiften och ha valt en tid. Då under torsdagen eller fredagen. Nu är vi 4
examinatorer som sitter och examinerar parallellt med 940 som läser kursen. Vi får inte ut så många tider på torsdag fredag, så därför kommer det säkert att bli som så att tiderna tar slut, men då fyller jag på med nytt när tiderna är slut. Så alla kommer få en chans att bli examinerade. Nu är ni 140 i år. Förra året så har det så här legat runt kring 120. Och då brukar jag vara tvungen att ta till måndagen också. Så bli inte förvånad alltså om det är som så att tiden att ta slut. Och bara skicka ut ett meddelande på Slack så försöker jag fixa det så snart som möjligt. Och när man anmäler sig till det här då. Ja, du kan ju inte anmäla dig. Men på kursens webbplats så ser ni där under examinationsuppgifterna, där har ni ju då deadline här då, att det är just den 3 oktober 7.30 som gäller. Och från och med måndag här nu då så kommer ni att kunna anmäla er och välja en tid här. Och under förutsättning har svarat då på det andra eller på den här aktivitetskontrollen. Och alla ni som är registrerade på kursen nu, då har jag manuellt så att säga tryckt in er så att säga i den här aktivitetskontrollen. Så alla ni som är registrerade på kursen ska kunna gå in här nu då. Nu ska jag ta byta roll så att jag kan gå in i den där. Så kan vi se på hur den ser ut. Ni kommer ju mötas av någonting i den här stilen då. Så 8.30 till 9.00, där finns det som ni ser nu då fyra lediga tider. Tre av de tiderna kan man som campusstudent eller distansstudent välja. Medan den tiden som är reserverad där för Tobias Andersson i Lund där, det kan man, ska man bara välja om man ska examineras på distans. För han kommer sitta i Växjö nämligen och examinera. Så ni som är campusstudenter, ni ska inte välja en tid som det står Tobias vid, va? Okej? Okay. Sen om ni väljer mig där då, så ska ni inte förvänta er att det är jag som kommer examinera er, för det där blandar vi om. Så är det två stycken distansstudenter så att säga, som har valt två tider här på torsdag 8.30 till 9.00, då kommer ju någon av oss då, Tobias är en av dem garanterat, men någon av oss andra att plocka den andra distansstudenten också. Så det, vi blandar runt det där, så ni kan inte, haha Mats han är jättesnäll, jag blir säkert godkänd av honom va. Så därför väljer jag honom, och John ska man undvika som pesten för en elak jävel. Nej men så funkar det inte riktigt, utan ni väljer en tid, ni väljer inte en examinator, okej? Okay? Det är bara för att det ska bli enkelt för oss att kunna hantera det här om det är som så att, man är tvungen att kanske springa iväg på något möte. Vad det nu kan vara för någonting, då ska jag kunna liksom leta upp mina tider just som jag behöver stryka. Så det är bara liksom administrativt syfte egentligen som det står namn där. Men det är det som kommer att möta er i alla fall hur som helst. På måndag om ni dyker upp där. Och när ska man boka en tid då? Ska jag hänga på låset klockan 8 när den här öppnar och så att jag verkligen får den tiden jag vill ha? Nej, så ska ni inte göra. Då blir ni utsparkade av mig. För ni måste göra en release först av examinationsuppgiften. Det vill säga, ni måste vara färdig med examinationsuppgiften innan ni väljer en examinationstid. Deadline på de här, det är ju som sagt då 7.30, och efter 7.30 är på torsdag, nästa torsdag igen alltså, då stängs det här, så då kan man inte avregistrera sig heller. Man kan inte byta tid, utan då är det fruset låst fast. Vad händer då om jag uteblir från en examination då, utan att meddela något? Ja, hon är en jävligt pissed off Mats nästa gång ni möter mig och jag ska examinera er. Så det är inget bra att reta upp mig kan jag ju säga. Så respektera det här alltså. Se till så att när ni upptäcker något, att oj då, jag kan inte examineras på den tiden som jag har bokat in, avboka er från tiden. Kan inte avboka er från tiden, meddela mig då att ni inte kan ta den här tiden i anspråk. Så man inte sitter där och väntar på att det är någon som ska dyka upp då, som inte dyker upp.
Som sagt så är det liksom underdimensionerat antalet tider, bara för vi vet då historiskt sett att aha, okej, 140 stycken kursdeltagare, nej det är inte 140 av er som kommer gå upp och examinera. Eftersom varje examination som ni ställs inför, det här är ju en ordinarie examination, då har ni rätt till en omexamination. Inom, vad var du sa Johan, inom en snar? Snar fram till från det resultatet har rapporterat. Ja. Ja. Så är det som så liksom att man inte klarar av den här examinationen, då ska man ju ha en chans att ytterligare göra någon examination. Och den kommer då ligga då 10 dagar efter det här eller i runda slängar. Jaha, om man nu ska titta på liksom det här, en framgångsfaktor, om vi nu tittar på hur det har sett ut tidigare då. Vad kan det vara för någonting? Ja, är man klar med den här examinationsuppgiften på torsdag eller fredag? Yes. Då fixar man det här. Är det som så att man inte klarar av det här? Ja, det är inte hela världen. Man kan ta det på med examinationstillfället. Men planera inte att göra, herregud. Nu tappar ni 14 dagar nästan med en gång, eller hur? Och sen har ni några kurser till och sen så är det nästa läsperiod. Och så, ja, det blir bara liksom en snöboll som rullar och rullar och blir fler och fler poäng som man blir sen med. Så se till att göra saker och ting i tid. Och så ser ni här att det är förnyad examination inlagt där. Det ser man, ja, nu är jag ju inne som lärare här ju. Så ser ni att det är den 21 oktober som det är ett omexaminationstillfälle inplanerat. Och där kommer det vara samma förfarande. Det kommer finnas en deadline. Ni kommer få anmäla er och lite sådana här saker. Kan du bara kolla, för jag tror du delar bara en del av skärmen, för det är det som är problemet. Dela inte allt i den där linjen. Jaha. Så då. Kommer den inte ihåg det? Skitsamma. Okej då. Det var lite formerna för runt omkring examinationen, vad man ska tänka på. Hur man ska agera och sådana här saker. Och förbereda sig inför examinationen, vad det kan vara? Jo, det är väl såklart att vara med på peer instruction. Johan missminner väl inte om det som så. Den kommer ju spelas in, men vi kommer ju inte lägga ut den om jag säger så. Den är meningslös, den är skittråkig att sitta och titta på. Det är värre än föreläsningarna. För det är så mycket dödpunkter. Dödtid när ni sitter och diskuterar och sådana här saker. Så jag menar, var med på den, det är då ni har utbyte av den, va? Direkt live. Så det är ingenting som man liksom kan tillgodogöra sig efter att den har gått, skulle jag vilja påstå. Och de frågorna som dyker upp här på peer instruction då, okej, det kanske kan vara som så att det finns frågor som dyker upp även på exakt samma under den muntliga examinationen. Om inte kanske det är kanske samma typ av frågor, så får man en liten känsla för vad det är för någon typ av frågor som det där handlar om under den muntliga examinationen. Det var lite om formerna, om man nu tittar på fel knapp. Om man tittar på examinationsuppgifterna så är det den här som är den första då, som heter beskrivande statistik. Och då är det ju superviktigt att man följer den här guiden, praktisk examinationsuppgift, som man hanterar det här som någonting nytt som ni inte har gjort tidigare, och så att ni inte liksom upprepar det som ni har gjort med övningsuppgifterna, för då kommer de här reporna hamna på fel ställe. För det går ju att fixa till såklart, men gissa vem det är som får sitta och guida genom att göra det. Det blir jag det troligtvis. Så följ den här guiden så blir det inga bekymmer förhoppningsvis. Och det handlar om, det är ingenting nytt, det är det som ni känner igen sedan tidigare. Grejen är väl den redan att okej, ni ska ta och klona ett helt nytt repro. Det som ska innehålla lösningen till er examinationsuppgift. Så ni ska inte jobba med exercises längre här, utan det är det här steget som är viktigt att man fixar till.
Det här är tomt, det här repot också. Så det kommer ni få en varning för. Och sen så gäller det då att man hoppar in i den här katalogen som har blivit skapad lokalt. Och sen så är det bara att köra igenom guiden steg för steg. Där ni ska då hämta in filer. Och då kommer ju den här att se ut på samma sätt egentligen som övningsuppgifterna i mångt och mycket gör. Det vill säga det kommer finnas en readme-fil som innehåller beskrivningen av problemet som ni ska ta och lösa. Det kommer finnas tester så ni kan ta och testa koden som ni skriver. Det är väl 52 stycken tror jag det är. Så ni kan testa så att ni verkligen har skrivit koden på ett korrekt sätt, i alla fall enligt de 52 testerna. Sen kanske jag har ytterligare 10-12 tester som jag kör på er kod när ni säger att ni är färdiga. Som är lite elakare kanske då. Så man ska inte lita obetingat på att de här 52 testerna hittar alla fel som ni gör. Men är det som så att ni har klarat av 52 tester då, då är ni nog hemma skulle jag vilja påstå. Och kontinuerligt arbete, massvis med commit såklart, så vi kan följa hur er applikation har blivit skapad. Hittar vi bara ett fåtal commit här, ett par tre stycken under 10 minuter, anmälan för fusk. Ja, det är snudd på så alltså, för det är ett väldigt stor varningsklocka som ringer i mitt huvud om jag ser en lösning som innebär att man har skickat in 300 rader kod och de där är gjorda vid ett och samma tillfälle. Vi vill kunna följa det här steg för steg för steg hur ni har utvecklat applikationen. Och därför är det superviktigt att ni gör massvis med commit. Och sen den här grejen som är än viktigare då för att ni inte ska bli av med er bokade tid då. Det är att ni ser till att ni meddelar kursledningen att ni är färdiga med uppgiften. Och hur gör man det då? Jo, genom att göra en inlämning, genom att göra en release. Och så är det här under steg 11 där då finns de här grejerna man ska gå igenom. Hur man ska gå tillväga. Så då har ni en flik här då som det står Zero Releases. På och då ska ni väl ta och skapa en ny release och då är det väl bra fall man namnger den med en bokstav först. V brukar man använda och sen ett nummer 1.0 till exempel. Sen gör man det där på tisdagen och sen på onsdagen så upptäcker man shit också. Jag har ju missat en sak här, jag vill ju förändra det här. Hur gör jag då då? Ja, då gör man de förändringarna och så gör man en ny release helt enkelt. Konstigt än så är det inte. Det är likadant det som så för, jag ska inte säga att det är vanligt, men det förekommer i alla fall att man får backning på det som man redovisar. Man får en komplettering, man blir inte underkänd utan man får en komplettering. Och då kanske det är några saker man behöver fixa till vad det nu kan vara för någonting. Och då är det likadant där, när man är färdig med kompletteringen, då gör man en ny release helt enkelt. Så det där, det är viktigt att man följer de här sakerna, för är det som så att ni inte följer här, om man inte har gjort någon release, då antar ju jag då att när jag bara tittar på det här, den här personen är inte färdig. Ni är så många som läser kursen så det är jätteviktigt att ni följer de här anvisningarna. För annars är ju tvungna att lägga så oerhört mycket tid på handpåläggning och gå igenom allas. Följ anvisningar som finns så blir det inga bekymmer. Själva uppgifterna, beskrivande statistik, då, den påminner ju såklart väldigt mycket om övningsuppgifterna. En del av övningsuppgifterna finns en direkt koppling till moment som finns i examinationsuppgiften. Så man tjänar ingen tid på att hoppa över övningsuppgifterna heller. Utan det är väl kanske som så här att de liksom gör det lite enklare att lösa examinationsuppgifterna om man har gjort samtliga övningsuppgifter. Så det är ju oerhört stark rekommendation att man ser till att jobba med igenom de här övningsuppgifterna som finns
Och då pratar jag om övningsuppgifterna på A-nivå. Så ni behöver inte ge på dem på B- och C-nivå för att klara av att göra examinationsuppgiften. Utan jobbar man igenom övningsuppgifterna på A-nivå som finns, så ska det inte vara någon som helst bekymmer med det här. Ja, såklart så ska ni göra det här på egen hand. Man får prata sinsemellan, men där går väl gränsen. Kod är som en handstil. Ni är som sagt ungefär 140 som läser den här, och det blir 140 olika lösningar. Och är det inte 140 olika lösningar, utan det är tre som påminner om varandra, då tittar vi väldigt noga på det här. Men vi vill att ni ska kunna prata i alla fall sinsemellan, så det är liksom inte big no-no att prata om runt omkring examinationsuppgiften. Ja, Johan. Får man be om hjälp? Självklart utnyttja handledningstillfällen och ställa frågor. Sen är det väl upp till den som handleder om de vill svara på frågan eller inte. Men det beslut behöver inte ni fatta. Okej? Okay? Är det som så att man ställer en alldeles för specifik fråga, då brukar jag göra som så här att jag försöker göra den mer allmän utan att diskutera den specifika uppgiften i sig. Så att man blir hjälpt på något sätt i alla fall, va? Jag menar, är det någon som kommer och säger jag fattar ingenting hur jag ska göra? Ja, jag läser igenom den där och kom tillbaka när du har formulerat några vettiga frågor. Komma tillbaka och ställa någon vettig fråga och kanske man kan få ett vettigt svar, förhoppningsvis i alla fall. Så jag menar, så sitta inte liksom och fastna på det här utan fråga. Och sen kan kursledningen få bestämma om de tycker att det här är någonting som är bra att svara på eller inte. Men frågar man inte så kan man ju aldrig få veta. Hur det är, va? Det står väldigt mycket här. Så hur ska man göra när man gör det här då? Läs igenom allting. Och så läser ni igenom allting en gång till. Sen går man och funderar några dagar. Så läser man igenom allting en gång till så man inte missar något. För allting så står där. Alltså, jag har flera tusen som har gjort den här nu. Ja. Även om du kanske tycker att vad sjutton menar de här är. Men det står där. Det är jättesvårt att läsa innantill. Men det står faktiskt allting här. Hur ni ska bära er åt. Vad är det för någonting som ni ska fundera runt omkring. Jag menar alltså, den är väldigt hårt styrd, den här examinationsuppgiften. Det finns massa tester som sagt till den. Och för att jag ska kunna skriva tester till den koden ni skriver så måste ni vara väldigt hårt styrda såklart, va? Det är den här texten som talar om då vad det är för något som ni förväntas göra. Hur ni ska namnge saker och ting och vad det nu kan tänkas vara. Sen så finns det lite mjuka värden och såna här grejer. För jag menar, vi har ju tester. Är någon som har lintat någonting hittills? Ja, det är JavaScript Standard Style alltså, som kollar hur man skriver kod. Men sen så finns ju massa andra, ska vi säga, lite mjukare kvalitetsbegrepp runt omkring det här som inte vi har någon förmåga. Eller vi kan inte testa det idag på ett enkelt och bra sätt i alla fall. Och det är ju det som jag i samband med och de andra som examinerar också tittar på. Hur skriver ni koden egentligen? Det kan vara som så att det testar grönt och det lintar grönt. Men ni kanske har gjort någonting som är mindre bra konstruktion i alla fall. Och det är därför vi har de här examinationerna också av koden i sig. Men så finns det ju massa former då. Så jag menar, så kommer in någon har inte skrivit en enda JSTOC-kommentar, då blir det ju underkänd eller komplettering. Har man inte följt anvisningarna på korrekt sätt, alltså är underkänd. Så läs igenom det här bara en och två och tre gånger. Allt står där, jag lovar. Ska se här, jag bara väntar. Jo, jag väntar på en fråga som håller på att skrivas här. Jag är på väg att avsluta det här avsnittet om inte ni har några frågor och undringar. Ja. Jo, hur många commits minst, men det är sju funktioner.
Frågan är som gäller här, det är alltså hur många commits minst ska man göra? Det är ju 7 funktioner. Okej, då har ett bra svar då. 7. Det gör ingenting om det är 70. Eftersom på det viset som vi hanterar commits i det här läget under utbildningen så gör vi det inte alls på det viset så som man gör ute i verkligheten om jag uttrycker mig så. Utan vi ser egentligen ett annat syfte med commitsen här. Men det är väl bra om man nu funderar på när ska jag göra en commit eller inte. Fundera inte, gör den. Men det är lättare att skriva commit-meddelanden om man har gjort lite. Som till exempel att man har skrivit en funktion här nu då som efterfrågas. Så är det väl bra att göra en commit runt kring den funktionen då. Och då är vi på 7 stycken. Sen så, som sagt, så kanske det är några som kräver lite mer då. Egentligen vill jag inte säga någon siffra. Det ska vara tillräckligt många helt enkelt. Utsprida över tid. Skulle jag sitta och göra den här uppgiften, den fixar jag nog inte liksom på 20 minuter. Det tror jag inte. Ja. Måste jag ha riktiga commit-meddelanden om det bara är små saker? Måste jag ha riktiga commit-meddelanden om det bara är små saker? Är det bara små saker så är den inte värd en commit. Utan samla ihop det liksom till, alltså när man har gjort någonting, alltså att man har skrivit en funktion till exempel. Eller att man har gjort någon större grej inuti en annan funktion som till exempel, vad det nu skulle kunna vara. Fixa till en frekvenstabell över talen, puff, eller vad det nu kan vara för någonting. Men alltså det ska inte bara vara sådana här commit-meddelande, saving. Då ska ni inte gå upp och examineras för mig. Då får man någon sur kommentar och då får man tåla det. De ska vara meningsfulla, commit-meddelandena såklart. Okej, då fick jag en fråga. Hur skriver man JSTOC-kommentarer? Ja, det finns ju ett exempel på det här. Här har vi en JSTOC-kommentar. Den får ni den första till den här funktionen som heter Descriptive Statistics. Där den inledningsvis är en beskrivning av funktionen och sen så är det då eventuella parametrar och i det här fallet så är det en parameter som heter source. Och parametrarna den inleder man ju med param och sen så vad är det för någon typ source är av då? Jo, det är en array här som innehåller data av datatypen number va? Vad heter parametern? Jo, den heter source. Och sen så har vi ju någon form av beskrivning också. The set of data to be analyzed. That's it. Sen är det ju såklart också då, men det här vet ni inte om vad det här är, för det har jag inte pratat om än, men det kommer jag prata om senare under föreläsning. Det finns något som heter undantag och att man kan kasta dem här. Och det måste man också dokumentera att en funktion kastar ett undantag. Och i det här fallet så är det tydligen 3 olika typer av undantag som den här funktionen kan kasta. Type error, errors och type error. Så vad är det för att the past argument is not an array? Okej, för att det här ska funka så måste vi faktiskt skicka in en array hit. Inte en sträng eller inte ett tal eller ett boolskt värde, utan det måste verkligen vara en array. Och den får ju inte vara tom arrayen heller. Den måste innehålla några element också, för annars så ska det också kastas ett undantag. Och arrayen som vi skickar in får bara innehålla numbers. Så ett litet tips då. Not a number is a number. Ja, returnera den här någonting då? Ja, vad är returnera den här? Ja, det här ser ju jättekonstigt ut. Vad betyder det här egentligen? Jo, det betyder egentligen att den returnerar ett objekt. Och ni vet inte vad ett objekt är, för det ska jag ta och prata om snart. Okej, vad ska jag skriva då? Var hittar man sån information? Titta i dokumentationen på Mozilla Developer Network. Gå in och kika på hur dokumenteras filter? Hur dokumenteras join? Hur dokumenteras vad det nu är för några funktioner eller egenskaper som finns? Bli inspirerad därifrån. Spelar någon roll om jag skriver på svenska eller engelska? Nej, det viktigaste nämligen är att ni är konsekventa ska ni säga då. Mm.
För det är det absolut viktigaste, man är konsekvent, så blanda inte engelska och svenska, utan bestämmer för ett och så håller ni till det. Och bestämmer gärna för engelska. För det är det ni kommer att skriva, om inte idag och imorgon eller övermorgon, så kommer ni börja skriva saker och ting på engelska. Så det är lika bra att ta tjuren vid hornen. Ja, fler frågor? Då ska vi se. Frågan gäller, får man ändra i app.js? Just i den här examinationsuppgiftet så visst, jättebra, gör det. Men jag tycker väl inte att det borde behövas. Men sitter man där och ska prova massa olika saker, så det är kanske ett enkelt sätt att prova. Ibland är ni i behov av att testa massa saker också. Det kan vara svårt att testa det inuti. Så skapa och ha någon sånt här dummy-projekt jämte, där ni kan prova konstruktioner. Så ni slipper hålla på och gå in och fippla och trixa och fixa i examinationsuppgiften. Och så vet ni inte, jaha, nu ska jag återställa det här så att det verkligen fungerar. Och så toskar man på en sån onödig sak. Så det kan också vara en idé. Två stycken instanser av Visual Studio Code igång. Ett med där jag kan bara testa massa grejer, vad det nu kan vara för någonting. Och sen så där jag implementerar den lösningen som jag är intresserad av. Men visst, man kan gå in och ändra på saker och ting. Exempelvis om man vill göra en E6-klass. Förlåt, en gång till. Vill göra en E6-klass. Ja, frågan gäller det här nu då, om man nu vill göra saker och ting på ett sätt som man inte behöver göra just den här examinationsuppgiften, om man vill jobba med någonting som heter klasser. Helt onödigt att göra just den här uppgiften, för det kommer bara soppa till för mig när jag ska testa koden, eftersom då uppfylls inte det här kontraktet som den här beskrivningen utgör, och då kan jag inte köra de här 52 testerna på automatik. Så vill man soppa till ordentligt, då gör man sådana saker, ja. Utan klasser och sånt där, det kan man få visa framfötterna på nästa examinationsuppgift istället. Nej, men man kan göra vad som helst så länge som man håller sig alltså till beskrivningarna och sådär. Och jag menar, går det att köra testerna så fine, bra. Mm. Men föreläsning 5 då. Jag måste försöka. Jag skulle precis där. Jag måste hålla koll på mamma. Hon har fått ny knäled idag, men hon har precis skickat här att allting har gått bra. Hon var uppe på avdelningen. Ja, ja, ja. Jag är lite desorienterad idag, så ni får ursäkta. Jag är ju kille, jag kan ju bara göra en sak åt gången, va? Så jag ska försöka hålla mig till att föreläsa. För det som jag ska fortsätta att prata om här nu. Det var ju det här med att en variabel bara kan ha ett värde. Och då visade jag ju förra tisdagen att aha, vi kan använda någonting som heter array om vi vill hålla reda på flera värden som är av samma typ. Och en array, den kan ju ha flera olika element. Och de här elementen finns det ju inget hinder för att de är av olika datatyp. Men nej, det är ingen bra idé att börja mixa datatyper i en array. Det finns ingenting som hindrar det. Men det finns ett mycket, mycket bättre sätt att lösa det där på. Man behöver inte jobba med en array då. Utan istället ska vi jobba med någonting som heter objekt. Eller objekt. För då kan vi nämligen också hantera flera olika värden, fast i form av ett paket. Ett objekt. Och objekt är precis som en array, det är som en referenstyp. Om man nu ska vara riktigt, riktigt petig, så är faktiskt en array ett objekt.
men ett objekt av en speciell slag då, nämligen en array. Men det är samma resonemang som gäller där, som det gällde beträffande det här som jag pratade om senast. Och så här har jag glömt pennorna, men det skiter vi i för det är snart rast. Men alltså vi jobbar som med det som fanns på stacken och det som fanns på heapen, och vi hade någon pil mellan stacken och heapen, va? En referens. Och det, vi har inte element när vi jobbar med objekt. Det var det som vi hade när vi jobbade med arrayer. Utan istället så har man någonting som man kallar namn värdepar istället. Egenskaper. Och egenskaperna som vi kan stoppa in i ett objekt, de behöver ju inte vara av samma datatyp. Utan det kan vara lite olika, som i det här exemplet där vi tar och skapa ett objekt här som heter... eller som person refererar till här, och där har vi ju first name, last name, age och eye color. Vi har 4 olika egenskaper, säger ju att det här är. Fyra olika attribut som vi använder för att beskriva någonting, va? Metoder som vi också kan faktiskt lägga på objekt. Eller funktioner om ni vill. De beskriver vad ett objekt kan göra, medan de här beskriver beskriver ett objekt helt enkelt. Okej, first name här har ett värde Ellen och last name har värdet nu och age är värdet 7. Det borde väl stå 9 där om vi ska vara petiga. Linnéuniversitetet kom ju till 2010. Och I kallar yellow. Så okej, okay, där har vi alltså packat ihop faktiskt 3 stycken strängar och ett värde av typen number i ett objekt. Så jag behöver alltså inte ha 4 separata variabler. Utan istället så har jag 4 egenskaper som jag stoppar i en säck. Va? Och det gäller bara för mig att hantera den här säcken med datat här nu då. Och det är det som är själva objektet. Och objektet när vi skapar det här, det är det som vi använder oss av klammerparenteser då, runt omkring i det här fallet. Så det här har en annan innebörd än när vi jobbar med klammerparenteser i samband med if-satser. Eller klammerparenteser i samband med funktioner. Här står det bara klammerparenteserna rakt upp och ner. Och däremellan så har jag skrivit de här namnvärdeparen. Och det här kallas en object literal. Vanligaste sättet att skapa objekt på i JavaScript. Så person kommer jag alltså att referera till det här objektet, och det här objektet kan vi jämföra med en hund som vi har kopplad, va? I ett koppel. Och det här kopplet heter person. Sen så kan vi ju ha en annan referens här som vi sätter lika med referensen som person har. Det här innebär alltså rent, om vi nu ska skapa någon metafor i vår hjärna, att okej, okay, en hund, 2 koppel till samma hund. Så påverkar jag och förändrar det här objektet another ref via referensen another ref, så påverkar samma objekt som person refererar till, va? Okej. Så är det ju det här med konst och lätt och sådana grejer. Men det orkade jag bara inte ändra på dagens föreläsning. Så det sket jag i. Men det jag tänkte skulle ta visa här då. Det är väl kanske att another ref dot first name är lika med Nisse Hult brukar jag använda mig av. Så det får jag väl göra idag också. Men bara Nisse då. Och så sätter vi upp en brytpunkt där. Och sen skulle vi debugga. Jag ska debugga i Node, så.
ta bort den brytpunkten och sen så kör vi igång det där. I mitt fall så trycker jag på F5. Då ska vi ta och skapa det här objektet då med hjälp av en objektliteral. Så då har vi person här som refererar till det här objektet. Så har vi de här fyra stycken egenskaperna. Age, height, color, first name och last name. Okej? Okay? Det är person som refererar till det här, va? Och sen nästa sats här som står på tur och exekveras rad 10 där. Och exekverar den där, då skapas det ytterligare en referensvariabel som heter another ref. Och om vi nu tar och jämför de här två med varandra så ser vi att de där är ju väldigt snarlika. De är exakt likadana för det är exakt samma objekt som de här refererar till, va? Okej? Okay. Så därför är ju innehållet för det här objektet som another ref refererar till exakt samma som innehållet för person. Och är det som så nu att det är exakt samma objekt som påverkas där, då borde det bli som så att när jag exekverar den här satsen som står på tur här, så borde det bli som så att den där ref, first name, borde bytas ut från Ellen till Nisse, va? Okej? Okay? Och då borde det bytas ut från Ellen till Nisse här nere också. Eftersom, om det här är sant det jag påstår då, nämligen att det är samma objekt som den refererar till. Och det här borde jag inte göra, för det här borde jag testat innan så att jag visste att det här skulle funka. Men vi ser. Vi kan ju leva lite farligt. Oj, jättefarligt. Och ni ser då, på person så står det minsann Nisse och på another ref så står det faktiskt Nisse också i first name. Så det är ett och samma objekt som vi påverkar, va? via de här referenserna. Och referenstyp, objekt är en referenstyp. Det är därför man kallar det så här. Det är två värden som vi behöver. Själva referensen i sig och sen själva objektet i sig. Det blir inte mycket hund om vi bara har ett koppel. Vi måste ha en hund också. Vi har ingen kontroll över hunden om vi inte har ett koppel. Likadant här. Vi har ingen kontroll över ett objekt om vi inte har en referens till objektet. Och då tas objektet bort på automatik. Ja. Vad är skillnaden mellan step over och step into? Jag har svårt att illustrera och visa det här just nu, men jag ska försöka hinna med det i slutet på föreläsningen. Det handlar nämligen om jag har ett funktionsanrop till en funktion som jag har skrivit, så kanske jag inte vill hoppa in i den och köra funktionen sats för sats för sats, utan jag vill bara liksom exekvera funktionen och då väljer man step over. Alltså hoppa inte över att exekvera funktionen, men hoppa över att gå in i den. Medan step into, okej, då hoppar vi in i funktionen och exekverar den sats för sats för sats. Men det kanske jag kan ta och visa förhoppningsvis i slutet på föreläsningen. Annars så noterar vi det här och så tar vi upp det på vloggen. Gjorde vi det? Gjorde vi det? Ja. Fan, ja. Vilken minne jag har då. Är du säker på det? Okej, titta på vloggen från i fredags även då. Så har vi löst det problemet. Efter pausen då ska vi prata lite om det som jag redan pratat om, nämligen hur man skapar ett objekt. Men det blir först efter pausen. Tar vi en kvarts paus. Ja, innan pausen här så pratade vi lite om objekt och ska vi väl fortsätta där med det här objektet. Det har kommit någon fråga här också som den är så självklar för mig så att den är svår att svara på nästan. Varför går solen upp i öster typ? Nej, men alltså, vad kan det finnas för syfte med att ha flera referensvariabler till samma objekt? Räcker det inte bara med en referens till ett objekt? Det tydligaste exemplet att visa det där egentligen när du diskuterar runt omkring det är om man tittar på objekt ihop med funktioner, objekt som man skickar eller objekt som man skickar in till funktioner och funktioner som returnerar referenser till objekt. Eller som man ibland väldigt slarvigt uttrycker egentligen returnerar ett objekt.
då måste det finnas flera referenser till ett och samma objekt. Sen finns det andra, finns det fler skäl till det, men det är väl det som jag direkt i huvudet så där kan tänka mig att ni kan köpa så här inledningsvis. Alltså när vi skickar objekt fram och tillbaka, eller referenser snarare till objekt fram och tillbaka i funktioner. Men innan man kan skicka ett objekt så måste vi skapa det, och innan pausen så pratar vi om att ett sätt att göra det här på, det är alltså att jobba med de här klammerparenteserna. Och man kan ju faktiskt skapa ett tomt objekt precis på samma sätt som man kan skapa en tom array, som man kan ta och skapa en tom sträng, så kan man skapa ett tomt objekt. Och det gör man ju bara helt enkelt genom att skriva två stycken klammerparenteser som det står allra överst. När vi tar och skapar en vanlig variabel eller konstant, då kan vi samma med att den skapas initiera den till ett värde också. Det kan vi också göra med objekt också då. Och det är väl det som vi ser här. Det här borde jag ha bytt ut. Det här är inget trevligt minne för mig, för den bilen är skrotad numera. Men det är en annan historia. Då kan vi alltså skapa egenskaper i det här fallet, make, color och year, och ge dem värden, och då har vi liksom ett objekt som innehåller just de här tre egenskaperna. Så det är lite olika sätt som vi kan välja att skapa objekt på. Och så finns det ytterligare sätt, och det är det som är så roligt med det här med programmering. Det finns ju inte bara ett sätt, och det finns ju inte ett rätt sätt, utan det finns flera olika sätt, och det beror på situationen som sådan vilket sätt som är bra att göra saker och ting på. Och det är sällan bra att använda new object, så gör det inte. Man säger till och med som så att det inte är rekommenderat sätt att skapa objekt på, men det är möjligt att göra det. Och då använder man, reserverar ordet new, och sen så skriver man objekt och så parenteser efteråt, och då skapas det ett tomt objekt. När vi väl har skapat ett objekt då, så kan vi, ja, oavsett vilket sätt som vi gör det på, så kan vi ge det olika egenskaper som vi ser det nederst här. Då, liksom att vi börjar med att skapa ett objekt, och så har vi car som refererar till det här objektet, och sen så ger vi det här objektet lite nya egenskaper, för det var ju tomt från början. I det här fallet så skriver man car.make, car.color och car.year, och så ger vi det de där värdena som du ska ha, och då har vi helt plötsligt ett objekt med tre egenskaper även i det här fallet. Men objektliteraler, det är väl det sättet som är det absolut vanligaste sättet att skapa objekt på. Men det går som sagt att göra på det nedre viset också, men gör det inte. Så det är busenkelt det här. Det är bara att skriva klammerparenteser så är det fix och färdigt. Vad finns det mer att säga då runt omkring det här då? Jo, jag menar, bortsett från de här två sätten så kan vi väl fortsätta på alternativa sätt att skapa objekt på. För man kan ju också använda sig av object.create. Det här kan ni se som kuriosa. Jag vill bara visa att det finns ytterligare sätt, och det finns säkert fler sätt än de här tre olika sätten. Men man har en annan kontroll över saker och ting om man väljer att använda sig av att jobba med object create. För i samband med det så kan vi nämligen, bortsett från värdet, också ha såna här saker som writable, enumerable, configurable. Vad det nu det där innebär egentligen. Och vi kan styra åtkomsten, alltså av de olika egenskaperna, om det ska gå att komma åt dem på ett enkelt sätt, om det ska gå att förändra deras värden, eller om de ska vara typ read-only, så att jag bara kan läsa värdena men jag kan inte förändra dem. Så då kan man använda Object Creator, då har jag fullständig kontroll över objektet som skapas. Då kan jag styra väldigt mycket grejer, men det som ni behöver lära er, det är alltså att använda object literal. Okej? Men det finns så mycket mer som JavaScript kan erbjuda när vi tar och skapar objekt. Okej, hur många gånger har jag använt object creator? Ja, det är ju, händer det, ja. Jag ska inte säga att det är varje dag som jag gör det, men det är tillräckligt ofta för att jag ska känna att jag måste ha koll på det här, att det är en möjlig väg att vandra. Men det är väl kanske knappast det viset som man skapar sitt första objekt när man börjar ta och skriva JavaScript-kod, utan då håller man sig till en objektliteral. Okej?
Varför bryr jag mig om att visa sådana här saker då? Det ställer ju bara till det för er, eller hur? Ja, men tänk om det nu är som så att, ja, att ni googlar. Ja, det har hänt kanske. Ni googlar efter JavaScript-kod. Och så springer ni på det här med Object Creator. Det där fattar jag ingenting av. Det struntar i det inte intressanta exemplet. Och så några rader längre ner så har ni hela lösningen på ett problem som ni sitter med. För ni löser inga nya problem. Ni löser problem som andra redan har löst. Och kanske till och med skrivit lite om, va? Och lagt upp kod runt omkring dessutom. Jag vill inte att ni ska bli avskräckta när ni springer på till exempel Object Create, utan okej, okay, det skapar ett objekt, det är det jag vet om. Det är det jag behöver veta om. Det här skapas ett objekt, fine, bra. Vad händer sen? Det är ungefär på den nivån som jag önskar att ni tar till er det här. När ni skriver kod sen i examinationsuppgifter, övningsuppgifter och sådana här saker, så är det väl kanske Object Literal som ni kommer att jobba med i huvudsak. I alla fall så här inledningsvis. När vi väl har ett objekt då, så vill vi ju kunna komma åt det här objektets olika egenskaper. Och vi har här ett objekt som car refererar till. Vi har egenskaperna make, color och year. Hur kommer jag åt värdena då som är kopplade till de olika egenskaperna? Det är inte så konstigt egentligen, för det har jag redan visat faktiskt. Man kan, om jag nu vill komma åt året här nu, så kan jag skriva då console.log om jag vill skriva ut det, och sen då car dot. Den här punkten är central då, car dot year, så sen skriver jag namnet på egenskapen. Och nu står det inga parenteser eller någonting sånt där efteråt, för här är ingen funktion, utan här är en egenskap. Så då skriver man inte några parenteser efter. Så vad har vi här nu då? Jo, vi skapar ett objekt. Vi initierar här med tre egenskaper och ger de här olika egenskaperna några värden. Och sen så kan jag då komma åt, som sagt, en egenskap genom att skriva dot och sen så i det här fallet year. Och det här är ju lite småtrevligt då när vi jobbar med Visual Studio Code och många andra. Idéer, Integrated Development Environment, alltså de verktygen som vi har när vi skriver kod. För det finns någonting här som heter det här IntelliSense i Visual Studio Code, ja, det gör det, säger vi. Då vet den om vad CAR är för någonting, och skriver jag en punkt där så kommer det fram en lista på de olika sakerna som ett objekt av typen CAR kan göra. Och i det här fallet, vad kan den för någonting? Ja, ja, vi har tre blåa lådor här, typ. Och det är alltså properties, alltså egenskaper som finns på det här objektet. Så här kan jag då välja color, make eller year. Jättebra, det behöver jag inte komma ihåg. Jag behöver liksom inte bry mig om, oj, vilket långt namn det blev på den här egenskapen. Vad jobbigt när jag ska skriva den 50-11 gånger. Nej, jag får ju hjälp av utvecklingsverktyget när jag tar och skriver min kod, så att jag alltid skriver egenskaperna på samma sätt. Och jag kan välja meningsfulla beskrivande namn på dem utan att behöva ta hänsyn till att oj, det blev 12 tecken, vad jobbigt. Jag orkar inte skriva så många. Okej, i det här fallet så har jag inte skrivit något, och så kan jag bara ta och välja här vilken av de här som jag vill använda mig. Till exempel som color. Det är ju ett sätt att jobba med det här. Så vi kan använda oss av punktnotationen när vi ska komma åt egenskaper. Och vi kan använda oss faktiskt av punktnotationen även när vi ska ta och lägga till egenskaper till ett befintligt objekt. För går vi in och tittar på det här objektet här, vi kan ta och skriva ut det här. Och sen så skriver jag ut en gång till efteråt. Direkt upp och ner, bara så.
så ser vi vad som har hänt här mellan utskrifterna. Nämligen på rad 13 så skriver vi ut vad för någonting jorden bär historien. Och precis som när man skriver ut en array så, ja, när vi skriver ut en objekt så får vi reda på alla egenskaperna som objektet har. Ja, inom rimliga gränser. Men här ser vi ju direkt här, inom klammerparentes så find bra car, det är ett objekt. Den innehåller tre egenskaper, make, color och year. Och så då dess värden såklart, va? Sen därefter, vad är det för något som händer på rad 15? Jo, då tilldelar jag någonting ett nytt värde. Och i det här fallet så står det då car.model och sen så tilldelar jag den ett värde. Och det innebär vad då? Jo, jag lägger till ytterligare en egenskap till mitt befintliga objekt. Ja. Kan man inte göra det med hakparentes också? Kan man inte göra det här med hakparentes också? Ja, det kan man, men det är nästa bild. Mm. Sabbar du hela mitt upplägg här ju, fan. Ja. Mm. Nej, men det är riktigt. Såklart så finns det inte bara ett sätt att göra saker och ting på. Det finns flera sätt på. Okej, vilket är det bästa sättet då? Ja, det var det jag började med. För här finns det faktiskt någonting som jag tycker är det bästa sättet att göra det på. Det är nämligen att använda punktnotationen. För här får jag nämligen en hjälp. Både av utvecklingsmiljön men även när jag exekverar koden. Jag ska ta och visa, tänkte jag. Du hade ju något lysande förslag på här. Att man skulle kunna ta till exempel och använda sig av hakparenteser här också. Det var ju jag jobbade man med när det var arrayer. Ja, det gör man också såklart med i den här kontexten i form av objekt och egenskaper. Så här kan jag då ta och skriva car och sen hakparentes och sen så här ska jag skicka med vad då för något? Jo, en sträng ju. Här var tusan också. Den är för smart. Jag kan inte demonstrera det här. Den rättar min kod, den fulingen. Det som jag är ute efter är här, det kan jag inte visa nu längre. Tusan också. Ja, men fastän han som har skrivit, tillverkat och gjort den här bilen, han är från USA, jag är från England. Det är en helt annan egenskap eftersom den inte stavar på samma sätt, va? Eller hur? Det är engelsk eller brittisk stavning här på färg på rad 19 och så är det amerikansk stavning där uppe på rad 5. Vad är det för något som kommer skrivas ut? Har ni några idéer om det? Är det helt odefinierat vad som skrivs ut? Det var en kraftig ledtråd. Undefined, mycket riktigt. Det är det som skrivs ut. Alltså. Så den säger inte till någonting. Nu kan jag inte demonstrera det här för jag har ställt in och konfigurerat Visual Studio Code på det viset att den rättar det här automatiskt åt med den fulingen. Så det är det här som är nackdelen med att jobba med hakparenteser och skriva egenskapernas namn inom i form av en sträng. För det finns ingen kontroll på det här förrän vi kör programmet. Och sen så blir det undefined och då är det lite lagom roligt att sitta och leta upp varför är den färgen odefinierad nu på den här blåa bilen. Helt plötsligt, den var ju blå, det vet jag ju. Ja, och då har man stavat fel på någonting, va? Och ännu roligare blir det ju liksom jag har bytt bil. Om man råkar göra en sån här historia. Men det har ingenting att göra med hakparenteserna här. Utan här gäller det alltså att hålla tungan i rätt mun när vi skriver egenskapernas namn. Eftersom JavaScript precis sväljer allting. Jaha, här har vi en ny egenskap som heter modell istället för model. Och skulle jag skriva ut det här objektet då skulle vi helt plötsligt ha make, color, year, model, V70, modell, XC60. Det är lurigt att hålla på och jobba med egenskaper. Men håller man sig till punktnotationen och har någon vettig utvecklingsverktyg som Visual Studio i vissa avseenden ändå är så får vi ju hjälp på resans gång genom att vi kan ta och välja saker och ting så vi slipper skriva fel. Så punktnotationen den använder vi oss av dels när vi ska hämta eller läsa av ett värde eller vi ska ta och lägga till ett nytt värde till ett
befintligt existerande objekt. Men det fanns ju ett sätt till som vi kunde jobba med det här. Och det var ju inte den bilden. Ja, kom jag ihåg fel. Det var ju fan samma bild där. Jag har inte läst hela färdigt. Mm. Hakparenteserna var det man kunde jobba med och sen en sträng. Men det vanligaste är när man jobbar med hakparenteserna, det är att man inte hårdkodar in så att säga egenskapens namn här i form av en sträng, utan man har en variabel där istället som man på något sätt förändrar värdet på. Va? Sitter ni och skriver ska komma åt egenskaper för ett objekt och använder ni punktnotationen företrädesvis alltid. Typ. Ja. När vi ska ha ett objekt som vi får till oss och vi vill ha vilka egenskaper finns det i det här objektet, då kan vi fråga objektet vilka egenskaper har du då, och sen kan vi loopa igenom alla de här och gör vad vi nu vill med de här egenskaperna. Skriva ut dem till exempel. Det är väl ungefär den nivån vi håller med på det här på den här föreläsningen i alla fall. Och det här kan man ju fråga ett objekt. Det är ganska intressant att göra. Man är i behov av det vid olika tillfällen att undersöka vad ett objekt har för några egenskaper. Och det här finns det många olika sätt som vi kan göra det här på. Man kan använda sig av en for-loops-konstruktion då, som är en for-in brukar man kalla den här. Och då kan vi få tag i de egenskaperna, namn som finns då knutet till ett objekt. Så om vi har det här objektet, jag vet inte om man ska lägga tid på det här, men vi gör det i alla fall. Och sen ska det vara konstdeklarerat nu för tiden. Så. Vi har ett objekt här. Tre egenskaper, make, color och gear. Vi tar och loopar igenom den där. Och tack vare att jag använder en for in här nu då, så kommer det som jag får tillbaka här av in car kommer vara en array som innehåller strängarna make, color och gear. Och sen så kan jag då ta och loopa igenom dem där. Varje egenskap för sig och ta reda på vad det är för något namn på egenskapen och vad den har för något värde. Det är det som händer på rad 10 där. Så då kör vi väl igång det här då. Så ska vi se vad som händer. Och det här står på tur att exekveras och property name har ju inget värde än så länge. Det ser vi ju här borta liksom att det står lite undefined. Och sen så tar vi och stegar det här och då har du fått make nu, va? Och det verkar väl vara rimligt att det skulle vara antingen make, color eller year. Nu blev det make. Och det som borde skrivas ut här nu då, vad kan det vara för någonting? Car property name. Okay. Ja. Volvo borde skrivas ut, va? Make är ju Volvo, va? Som vi ser här uppe. Property name har ju det där värdet och använder jag car och sen hakparenteser och skickar med strängen make in hit nu då så får jag tag i det värdet och det värdet är det som vi ser här nere i watchen då. Så det är det som kommer att skrivas ut följaktligen. Make Volvo, yes. Så nu har vi fått tag i den första egenskapen. Och den andra egenskapen, då är det color. Och då är det blue som kommer att skrivas ut här. Och sen den sista egenskapen som vi får tag i här nu då, det är ju då så mycket som year. Och surprise, surprise, vi skriver ut 2010 också. Och sen så finns det ju inga fler egenskaper som ni kan få tag i för tillfället här. Så vi kan fråga ett objekt, vilka egenskaper har du? Vi kan ju skriva koden generellt så att vi, som i det här lilla enkla fallet då,
bara ta och skriva ut vad de här olika egenskapernas värden är. Det var rätt vanligt att man gjorde en gång i tiden. Det finns ett mycket bättre sätt att göra på. Och det är väl att jobba med object.keys. Av någon anledning. Men alltså, det fungerar precis på samma sätt. Exakt samma sak är det som kommer att hända. Nämligen att... vi kommer att skriva ut värdena som objektet har, eller egenskaperna som objektet har. Sen kan man ju skriva om den här så att den ser ut på lite annat sätt. Men med en arrow function, om man tycker det är kul. Och skriva lite kod eller vad det ska handla om. Fortfarande samma sak som händer. Oj, oj, oj. Man kan göra saker och ting på många olika sätt i JavaScript. Och vilket sätt är det bäst för dig att skriva det här på? Ja, det du förstår, ja. Precis. Sen kanske jag tycker att det här är absolut det elegantaste sättet att göra det här på. Och sen så John tycker att det här med att skriva function, det är mest coolt att göra. För det är liksom så har man alltid gjort. Det här med arrow functions, det är bara nytt påfund. Så väldigt mycket personliga åsikter runt omkring vad som är elegant kod. Bilda din egen uppfattning. Sen om ni är ute och cyklar så lovar jag att vi säger till. Men object keys här då. Med hjälp av den så kan vi alltså fråga ett objekt. Och sen så skickar vi med ett argument som är ett referensen till objektet som Kari i det här fallet. Och det som vi får tillbaka ifrån, det är en array som innehåller namnen på de egenskaperna som finns. Och det kan ju vara lite smart användbart emellanåt att kunna göra sådana saker, va? En fråga som jag knappt vill svara på höll jag på att säga. Kan man skapa ett objekt som endast är kopplat till några av egenskaperna i ett annat objekt? Mm. Tänk om man har ett objekt som kanske innehåller 1000 egenskaper som man sedan kopplat till ett annat objekt som endast har tillgång till 50 av de ursprungliga egenskaperna. Ursprungliga 1000 egenskaperna. Nej, här får man nog ta och svälja allt eller inget. Det går inte bara plocka ut ett visst antal egenskaper av alla egenskaperna som ett objekt erbjuder, utan man får ta hela objektet i så fall. Och nu pratar vi klassiskt JavaScript här nu. Det kanske finns andra möjligheter om man går till TypeScript och liknande. Men i så fall skulle jag nog ta och dela upp det här ursprungliga objektet med de 1000 egenskaperna så att jag har ett med de 50 viktiga och ett med de andra 950 i så fall. Sen kan man dela på det här med 50 egenskaperna mellan hur många objekt som helst som det skulle vara önskvärt. Har ni gjort fel någon gång när ni har kodat? Ja, men vad bra, inte jag heller. Så jag kan inte så mycket om det här. Nej, men skämt åsido. Man behöver ju inte göra fel. Det kan ju vara användaren som gör fel, eller hur? Som missbrukar den fantastiska koden som man har skrivit som gör att applikationen kraschar. Och då vill man ju inte att man ska få ett kilometerlångt felmeddelande rakt i ansiktet. Utan man vill ju kunna ta hand om det här på något elegant sätt.
Och det eleganta sättet att göra det här på, det är någonting som kallas undantag. Eller exception på engelska. Och det här är ju ett sätt som man använder sig av då för att man ska, när man gör ett anrop av en funktion, så att man kan få reda på om den här funktionen gick, om det gick bra eller dåligt. Det här med undantag, det har inte alltid funnits. Tidernas begynnelse, så där för 20 år sedan, jag kommer inte ihåg när undantagen kom brett. Men de har inte funnits i JavaScript så himla länge i alla fall. Så gjorde man som så att man ifrån funktionerna returnerade värden som talar om det här gick bra eller dåligt. Och returnerar man till exempel värdet 0 så betyder det att det där gick ju jättebra. Returnerar man värdet 32 eller 48 eller 2 eller 5 eller någonting sådär, så innebar det här koden som man returnerade en felkod helt enkelt. Det var ju lite småstökigt att hantera det här, så det blev inget bra alls egentligen. Utan det man började med då, det var att man från funktionerna kastade undantag och man kunde fånga de här undantagen också. Och de här undantagen, de kastas bara i samband med fel. Det här behöver lite mer förklaring tror jag. Eller exemplifiering kanske snarare. Nu sitter ni här under. Ska han inte säga någonting mer om det här med objekt? Nej, det är bara resten av kursen som kommer att handla om objekt sen när vi kommer så långt. Men mer än så här än vad jag har sagt nu, det behöver ni egentligen inte för att kunna jobba med övningsuppgift och examinationsuppgift. Däremot behöver ni veta en hel del mer om objekt, ja. Men det tar vi om 14 dagar, ja. Om man använder try. Om man använder? Try. Frågan gäller det här om man använder dry, alltså don't repeat yourself, or. Yes. Har jag flera funktioner som ska liksom undersöka att det verkligen är en array som if-satsen här undersöker, och kanske det kan vara idé att man lyfter in det där i en separat funktion som man inte behöver skriva där hur många gånger som helst. Det finns lite olika skolor på egentligen hur man ska bete sig i de här sammanhangen. Det viktigaste är ju i alla fall hur som helst att funktionen kastar ett undantag om den ska göra det. Men skulle jag då göra just den här historien så... Eller vet du, skjutsingen. Det finns två olika sätt jag skulle kunna göra på. Jag skulle kunna upprepa den här if-satsen i alla funktioner där jag behöver göra det här. Eller så skriver jag den här koden i ett ställe som jag anropar och den kastar undantaget. Och det är det handlar om examinationsuppgiften egentligen. Men vad är då det här för något? Foo. Har ni sprungit på foo tidigare? Har ni funderat över var det kom ifrån? Ingen av den här, då skiter vi det. Amerikanska militären brukar man säga. Bara att de använde ett U istället för två stycken O. Men när programmerarna tog över foo bar så blev det just foo bar. Och fucked up beyond all recognition. Då är det inte mycket kvar med av den militära utrustningen om man stämplar den med det. Och det är väl ungefär vad det är här också. Det är inte mycket idé att fundera över den här funktionen. Men man använder foo och bar och kommer jag inte ihåg vad den tredje och fjärde är bara för det. Har man dålig fantasi? Yes, det gör det. Då döper man sin funktion till det här, foo, istället för att titta på något annat namn. Men det är väldigt vanligt i exempelkod där namnet på funktionen är ointressant och vad funktionen gör egentligen. Fast ändå inte, för här är det jätteintressant vad funktionen gör, för den kastar nämligen ett undantag om vi inte skickar dit en array. Vi kan bara köra koden här så ska vi titta på vad som händer. Här skapar vi en funktion och foo refererar till den där funktionen och därför kan jag anropa den och så skickar jag med någonting som inte är en array. Extra tydligt så har jag skickat med strängen jag är inte en array. Och vi kör den där. Och här blir det ju något trevligt felmeddelande.
som mamma förstår jättemycket av. Inget bra, det är inte användarvänligt och sådana här saker. För här, jag fångar inte felmeddelandet, men däremot så står det där liksom att aha, i filen app.js på rad 5 så kastas det ett undantag. Och undantaget, vad är det för någonting? Jo, det är type error och r doesn't refer to an array. Felmeddelandet, va? Inte speciellt elegant. Hela call-stacken som det här heter finns med här. Ifrån internal main, run main module och run main load, module extension, bla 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 bla. Och sen kommer vi till foo alla överst där. Det är där som vi gör anropet av den här funktionen som leder till att hela applikationen kraschar. För det här är ett tecken på det när det ser ut så här att applikationen har kraschat. Och det kastas ett undantag eftersom ja, det som jag har skickat in här till den här funktionen, det är ett objekt eller ett värde som R refererar till som inte är en array. Och det undersöker jag just med en metod här nu som heter isArray. Så array som är typen dot isArray och så inom parentes så skickar jag med ett värde, en referens i det här fallet som refererar till ett objekt eller förlåt mig, det är inte en referens, det är ju en sträng, ja, just det. Ja, men det är ingen array i alla fall. Och i och med att den inte är en array så exekveras den där satsen, throw. Och sen så skapar vi ett nytt fel här nu då som är av typen type error. Och så inom parenteserna där så kan jag också skicka med ett argument i det här fallet. R doesn't refer to an array. Så det är felmeddelandet. Eftersom det är ingen mening för mig att fortsätta exekvera koden i den här funktionen. Det är oåterkalleligt kaputt. Det går inte att rädda situationen på något sätt. Jag kastar ett undantag härifrån. För hur ska jag kunna fortsätta att jobba med R om det här förutsätter att det här ska vara en array då? För att jag ska kunna göra något med den, va? Gör något med arrayen. Det är inte så jäkla lätt när jag skickar in en sträng. Hur ska jag liksom återkomma från det här egentligen? Ja, det går inte. Jag kastar ett undantag. Det här är ju någonting som ni behöver göra just i examinationsuppgiften. Kasta undantag. Däremot ska ni inte fånga undantagen. För det kan man ju såklart göra. Så jag kan ju här försöka exekvera koden. Vad heter försök på engelska? Try. Fine. Då ska vi försöka göra ett anrop av foo. Och går inte det här bra så vill jag fånga undantaget. Vad heter fånga? Catch. Och sen så ska jag ha en referens till undantaget. Sen så kan jag ju skriva ut ett felmeddelande. Så är det nu på något sätt här nu att foo då inte fungerar som den ska. Jag skickar med någonting som är tokigt, inte en array i det här fallet. Då kommer den att kasta undantaget. Jag kan fånga undantaget och då fastnar vi här nere i catch-satsen helt enkelt. Jag kan inte sätta punkt så ofta. Mina döttrar skäller på mig att jag sätter punkt när jag skriver sms. Det gör inte ni, va? Ja, ni tillhör samma generation typ som mina döttrar. Så. Ja, ja, ja. Okej, okay. Jag slängde in den där satsen på rad 12 där. Done with foo. För att visa att när vi kastar ett undantag, vad fortsätter exekveringen? Avbryter vi allting som finns där i try-blocket när så fort som ett undantag kastas? Eller vad händer egentligen? Vi kör koden, såklart. Nu finns det ju läge för mig att visa det här med step into. Så jag sätter en brytpunkt här på rad 11 och sen så kör jag igång debuggen och sen så stannar vi här. Om jag nu väljer att klicka på den där knappen, då kommer det innebära att funktionen foo kommer att köras, men jag hoppar inte in i den. Den körs fortfarande. Sen kan jag hoppa in i den också om jag väljer step into.
Men vi kan väl börja med att hoppa in i den då. Step into. Yes. Wow, nu är vi inne till funktionen foo. Och arr, vad är det för någonting? Ja, det är väl... Ja, inte en array, så okej. Okay. Och jag är ju inte en array, så då kommer den att kasta det här undantaget. Och vad händer då? Jo, vi fastnar i catchblocket. Så den här satsen som finns på rad 12, den kommer ju inte överhuvudtaget att köras. Funktionen avslutas omedelbart, alltså så fort som vi gör throw. Det är inte att likställa, men det, ja, vi lämnar funktionen precis som det har stått return där. Men vi returnerar ju inget värde, för vi kastar ett fel istället. Och så fångar vi det här någonstans. Och i det här fallet, det enda som händer här, det är att det skrivs ut ett felmeddelande. Och eftersom jag valde console.error så blir det nere i debug-konsolen så ser ni att texten blir röd. Så, kasta undantag, throw, new. Och new använder vi när vi behövde skapa ett nytt objekt av typen type error. Och här, ihop med type error, då finns det inget annat alternativ än att skriva exakt så som jag gjort här. New, det går inte med någon objektliteral eller någonting sånt här. Utan nu vill jag skapa ett objekt som är av den här typen type error. Och då måste jag skriva new framför. Men vad händer om jag nu skickar in en array då? Det ska vi titta på efter att jag har sett vad som händer om jag istället för väljer step into väljer step over. Kommer det här funka så som jag har beskrivit, det vill säga att vi kommer att exekvera koden. Vi kommer att köra koden här nu i funktionen foo, men vi kommer inte hoppa in i den och kunna stega koden sats för sats för sats. Men vi kommer att köra den i alla fall. Så det betyder ju step over här, det innebär att vi hoppar över anropet. Det är inte innebörden. Utan innebörden är att kör koden i funktionen, men jag är inte intresserad av att stiga igenom alla satserna som finns där. Och stämmer det resonemanget, då borde det bli som så att när jag klickar på step over här, var borde vi hamna då? Jo, i catch-delen va? Eftersom fortfarande är det som så att vi inte skickar in någon array till funktionen foo, och därför så kommer throw att exekveras, men jag behöver inte stega det. Men i och med att den kastar ett undantag så borde vi fastna i catch-blocket här på rad 14. Vi kollar för att det här stämmer. Surprise, surprise, det stämde, nämligen att vi hamnade där. Så nu har vi utrett vad det är för någonting som innebär med att kasta undantag och hur vi kan se på det här med step into och step over i samband med debuggen. Men vad händer här om jag råkar, höll jag på att säga, skicka in en array istället? Och det enklaste sättet är att jag jobbar med en array-literal då. Så jag bara skickar in en tom array. Den är tom, men ja, det är det enda kriteriet som vi har här, eller hur? Så då kör vi väl den här då, så stegar vi väl den här då. Nu kan det vara intressant att hoppa in i den här funktionen, så därför väljer jag step into, så ser vi hur den här beter sig. Okej, det var ju inte sant det här. R är ju minsann en array som har längden 0 förvisso, men jag var intresserad om det var en array eller inte. Och sen gör den någonting med arrayen, ingenting i det här fallet, och sen så lämnar vi funktionen. Och när vi lämnar funktionen så ja, då fortsätter vi såklart efter där vi anropar den. Och i det här fallet så kommer den låt skriva ut done with foo, okej? Okay? Så, att kasta undantag inifrån en funktion, det gör vi när det är som så att vi upptäcker ha, här är något fel som är trasigt. Det var ju minsann inte någon array som i det här fallet. Och då finns det ju liksom ingen vettig sätt att lösa det här problemet annat än att ja, vi kastar ett undantag. Och sen är det upp till den som har gjort anropet så att säga att ta hand om det här undantaget om man nu så önskar. Eller så bara släpper man det vidare. Så det som ni ska göra alltså i examinationsuppgiften det är att kasta undantag. Ni ska inte fånga dem. Det behöver ni inte. Det finns nog tillfällen senare att fånga undantag. Ja, det här har pratat om med try och catch just så det.
och så var det slut. Är det någon som har röd penna på som trappstege? Nej, då slipper vi ta ett kryss i taket för jag fan, det är 5 minuter kvar av föreläsningstiden och jag säger att tack för idag, slut för idag.